Hej, jag heter Ursula och jag vill tipsa om Bakteriekriget av Erik Martinussen. Boken handlar om antibiotikaresistens där bakterier och om hur resistensen uppkom, vad som görs idag för att stoppa det och vad man kan göra i framtiden för att minska användningen av antibiotika. Han tar då bland annat upp effekten av dagens djurskötsel och sjukvård där väldigt mycket antibiotika skrivs ut ganska mycket i onödan. Och så tar han också upp ett väldigt mycket historiskt perspektiv om hur sjukvården såg ut innan vi hade antibiotika, när väldigt många bakterier och infektioner var dödliga, vilket också kan hända i framtiden om vi inte gör någonting för att stoppa antibiotikaresistens. Författaren är en norsk journalist och det märks väldigt tydligt på hur boken är skriven. Dels genom att den har ett väldigt nordiskt fokus där väldigt många av exemplen är från Norden, Sverige, Norge och Europa. Men också på att den är skriven som ett reportage där väldigt mycket fakta ges i form av intervjuer med forskare, läkare och patienter. Både de som har haft infektioner av resistenta bakterier men också de som fortfarande lever med resistenta bakterier. Men det är allmänt väldigt intressant och välskriven bok om du är intresserad av sjukdomar och naturvetenskap. Och det krävs inga speciella förkunskaper inom biologi för att förstå den, eftersom att det ges väldigt mycket information under bokens gång. Så det är Bakteriekriget av Erik Martinussen.